välkomna tillbaka till en ny video. Om det finns någonting som jag tycker om lika mycket som böcker så är det att göra listor med böcker. Och just en sån tänkte jag göra idag. 2020 är ju en grej. Vilket betyder att vi lämnar 2010-talet. Jag vill helt enkelt försöka sammanfatta lite av 2010-talet. Och idag ska jag göra det med en lista på de 10 sämsta böckerna som jag läste under de senaste åren. Jag vill bara nämna att jag är inte här för att hata några författare eller liksom försöka såra känslor. Det är inte det jag vill göra. Jag vill prata om de här böckerna för att de delvis har format mig som läsare. Jag tycker ändå att det är ganska viktigt att man läser böcker som man inte tycker om heller för att få en bättre bild av vad det är man värderar i en bok, vad är en bra bok, vad gör en bok mindre bra, vad finns det för kvaliteter som man är ute efter generellt. Jag har 10 böcker här som jag ska prata om idag. De här böckerna har jag läst sedan 2012. Eftersom jag tycker ganska illa om allihopa så har jag bestämt mig för att inte göra en lista från minst dålig till mest dålig. Utan jag tänkte bara prata om dem i kronologisk ordning så som jag har läst dem. Med det sagt så börjar vi. Och den första boken som jag tänkte prata om idag, det vill säga den som jag läste för längst tid sedan, är Kabinettets hemlighet av Martin Widmark. Det här är en bok som går in på tema tidsresor, vilket är precis vad jag ville ha av dem. För jag hade läst Rubinröd av Kerstin Gier tidigare det året och stött älskade den boken. Och därför vill jag läsa mer böcker om just tidsresor. Och tidsresor är fortfarande ett tema i böcker som jag tycker jättemycket om. Tyvärr så var den här boken jättedålig. Den har en rating, average rating på Goodreads på 2,97 stjärnor, vilket är väldigt lågt för en bok. Och det är precis vad den har förtjänat, tycker jag. Det som jag minns mest av den här boken är att karaktärerna gick inte att älska överhuvudtaget. De var väldigt platta. Berättelsen var bitvis ganska obehaglig, liksom inte på ett så här skräckinjagande eller så här läskigt sätt. Utan bara skrivna på ett sätt som blev obehagligt, som inte var kul att läsa alls. Och vissa scener i den här boken var så dåliga, så jag minns dem ganska starkt fortfarande. Ja, det här är en av de tidigaste riktigt dåliga böckerna som jag kan komma ihåg. Den andra boken på den här listan som jag läste efter Kabinettets hemlighet var Kossad av Ali Condy. Och det här är den andra boken i Matchad-serien. Första boken är såklart Matchad. Och det är en ungdomsdystopi som lite följde crazen efter Hungerspelen. Och jag tyckte helt okej om den första boken. Det här var en tid när jag var väldigt mån om att läsa klart alla serier som jag påbörjade. Vilket jag inte är fortfarande, men då var jag det. Och det var fallet med den här serien då. Tyvärr så var den andra boken ett ganska stort steg ner från den första boken. Den var tråkig. Ja, och inte så mycket mer. Tråkig och händelselös. Och inte värd att läsa, tyvärr. Ja, sen har vi faktiskt en hel serie. Och det är Vampire Diaries av L.J. Smith. Det här är 4 böcker i 2 utgåvor totalt. Det här är den första. Det här är den andra. Och jag började faktiskt med att titta på serien. Och tyckte att den var liksom ganska underhållande och kul. Så jag bestämde mig för att jag ville läsa böckerna. Köpte de här på bokrean. Och samma sak med den här. Jag läste första boken och tyckte inte alls om den. Men jag var inne i det här med att jag var tvungen att liksom läsa klart serier. Vilket är den enda anledningen till att jag läste alla de här 4 böckerna. De här är otroligt dåligt skrivna. Jag förstår verkligen inte hur ett förlag har liksom varit okej med att publicera dessa. Och huvudkaraktären som vi följer, hon är så, jag vet inte, artificiell, så plastig. Man säger verkligen ingenting att tycka om med de här böckerna. Det här är ett av få fall enligt mig där serien eller filmen som har gjorts baserat på böckerna är bättre. Och tro mig, den är mycket bättre än de här böckerna. Sen därefter så vill jag prata om The Assassin's Curse av Cassandra Rose Clark. Det här är young adult fantasy som utspelar sig i en lite annorlunda värld än vår. Ett så här historiskt inspirerad från, minns det som att det var typ 1700- eller 1800-talet som den är inspirerad av, men jag är inte säker. Och vi följer en tjej som rymmer hemifrån för att undslippa ett påtvingat äktenskap. Eller ett arrangerat äktenskap som hennes föräldrar har bestämt att hon ska in i. Och när hon har rymt då så påbörjar hon ett äventyr som involverar lönnmördare och pirater och sådär. Och det låter ju bra. Men
då var det ju synd att den inte var bra. Författaren har försökt skriva en badass kvinnlig huvudkaraktär, men lyckas bara få henne att framstå som gnällig och bortskämd. Romansen var torrt som ett knäckebröd, typ. Jag hade så mycket mer att säga. Jag var otroligt besviken, för jag hade väldigt höga förväntningar på den här när jag köpte den. Tyvärr så levde den inte upp till de förväntningarna alls. Så är det ibland. Därefter så vill jag prata om en bok som jag tyvärr inte äger, för jag läste den till skolan. Och det är Simon och Sofie av Emma Granholm. Och det är en svensk bok som är Young Adult Contemporary. Och den är lite av en sån här Romeo och Julia retelling typ. Ja, alltså det är ju en bok som jag aldrig hade läst om jag inte hade varit tvungen att läsa den till skolan. Men den har väl dels bidragit till det här med att jag är lite... Ja, men jag har mina tvivel om svenska ungdomsböcker. Svenska ungdomsböcker kan vara lite speciella. Den här var lite speciell på ett dåligt sätt. Den ena huvudkaraktären som vi följer, Sofie, hon var otroligt irriterande. Jag hade så svårt att hitta någonting med henne som jag kunde relatera till. Och jag tyckte hon var otrevlig, jag ville inte följa henne. Den andra karaktären var inte heller särskilt trevlig. Nej, bara en rakt igenom ganska dålig bok. Inte välskriven. Ja, men bara frustrerande helt enkelt. Nästa bok som jag vill prata om är The Whispers of the Fallen av J.D. Netto. Det här är en bok som jag läste till den första reading rushen som jag deltog i. Då hette den Booktubeathon. Den här är en stor besvikelse, framförallt eftersom jag hade otroligt höga förväntningar på den här boken. För jag hade hört någon booktuber prata väldigt gott om den. Men det lät som att handlingen skulle vara väldigt spännande, så här lite, med lite high fantasy adventure spännande på något sätt. Men den var faktiskt inte så bra. Den var skriven på ett sätt som försökte vara så här väldigt vackert och poetiskt, men som bara inte var det. Det lät lite fjantigt ibland. Det fanns ingen av karaktärerna som jag kunde tycka om. De var lite så här mesiga i sina personligheter. Överlag så kändes det bara som en billig Lord of the Rings knockoff. Och jag har inget annat att säga om den. Boken därefter är Tiger's Curse av Colleen Hook. Och det här är en young adult fantasy som började som en väldigt populär webbberättelse typ. Och ett förlag bestämde sig sedan för att ta den här berättelsen och publicera den på traditionellt vis. Jag tycker att den började helt okej. Det tog mig ett tag att komma igenom den, för jag upptäckte så här halvvägs igenom att oj, jag avskyr ju den här boken. Var ska man börja liksom? Huvudkaraktären kan vi börja med. Hon är skriven som att författaren försöker liksom övertala oss om att hon är en stark och liksom badass huvudkaraktär som men hon är cool och tuff. Hon kan liksom klara allt själv. Yes, strong woman. Samtidigt så blir det väldigt tydligt att hon, den här huvudkaraktären, är väldigt beroende av de två manliga kärleksintressena. Vilket går emot vad författaren försöker säga om henne. Och det är väldigt tydligt i den här boken tycker jag. Så kändes det för mig i alla fall. Kärleksintressena var inte särskilt intressanta. Det fanns två av dem. Ingen var bra. Sen så utspelar sig en stor del av den här berättelsen i Indien, dit huvudkaraktären reser. Och det kändes som att liksom beskrivningarna av miljön bara var som en trasig skiva. Det var bara liksom, det var samma sätt att beskriva varje ny plats hela tiden, och det blev gammalt väldigt snabbt. Så den var liksom klumpigt skriven, dåliga karaktärer. Berättelsen var liksom, var slarvigt ihopsatt. Nej. Rätt dålig. Nästa bok är faktiskt en till svensk bok, och det är Det handlar om dig av Sandra Beijer. Och det här är också en contemporary där vi följer en tjej som tycker väldigt mycket om att festa. Och det är ungefär det man behöver veta om henne. Och så är det en roman som blir kär i en kille, och de är lite så här fram och tillbaka i hela boken. Huvudkaraktären är väldigt både tråkig och gnällig, och romansen är väldigt ohälsosam och framställdes på ett sätt som gjorde mig väldigt obekväm. Och det kan ju vara avsikten med en bok. Men det gjordes inte på rätt sätt. Bland annat så var karaktärerna ganska verbalt taskiga mot varandra. Den här huvudkaraktären som vi följer, hon slog till sin pojkvän. Och det liksom, det fick inga konsekvenser direkt. Det var liksom inget som diskuterades på en djupare nivå. Och det störde mig väldigt mycket. Jag tyckte inte alls om den.
Den gick snabbt att läsa, men bra var den verkligen inte. Det här är inte en bok som jag köpte själv, utan jag fick den faktiskt i en boklåda som jag vann genom en annan bokblogg i en tävling. Jag hade nog inte köpt den själv. Anledningen till att jag läste den var att jag ville ha något som gick lite snabbt. Jag ville fortsätta att utmana mig själv med det här med att hitta svenska böcker som jag tycker om. Den här hjälpte mig inte på den resan. Så ja, den näst sista boken på den här listan är också en som jag läste till skolan för kanske ett eller två år sedan. Jag har den inte här därför att, som sagt, jag läste den till skolan. Jag lånade den från skolan, så jag har den inte. Och jag känner inget behov av att skaffa den heller. Det är Ett öga gött av Jonas Hassen Kemiri. Det känns lite märkligt att ha med en bok av Kemiri på den här listan, eftersom jag i ett annat inlägg har listat allt jag inte minns av honom som en av de bästa böckerna som jag läst till skolan. Det här var i alla fall den första boken som jag läste av Kemiri. Han är en svensk författare. Och den här boken följer en, jag tror det är andra generationens invandrare. En pojke i tonåren. Jag tror han skriver en dagbok. Det är i alla fall typ hans inre monolog och tankar och sådär. Det som den var bra för var att vi studerade lite V2-regeln som bröts i den här boken. V2-regeln är att verbet alltid kommer som andra delen i en mening eller som andra satser i en mening. Någonting sånt, jag kommer inte ihåg jättebra. För det ändamålet så var det en bra bok att läsa för att utforska hur man kan bryta språknormerna i det svenska språket. Den var en inte så bra bok när det kom till själva berättelsen och huvudkaraktären. Jag tyckte att den här huvudkaraktärens inre monolog var ibland väldigt obehag att läsa från, för han var ganska grovt sexistisk och rasistisk. Det fanns scener som var väldigt obehagliga att läsa från hans perspektiv. Just för att det var från hans perspektiv på något sätt, för att hans tankar gjorde det situationerna obehagliga. Nej, jag hade svårt att tycka om den boken. Och jag läste ju senare allt jag inte minns och tyckte jättemycket om den. Så ja, så kan det gå. Den sista boken som jag tänker prata om, som jag läste för inte så jättelänge sedan, är Between the Devil and the Deep Blue Sea av April Genevieve Tucholsky. Det här är en young adult fantasy som är första delen i en duologi där vi följer en tonårstjej som bor i en ganska liten stad i USA. Djävulen kommer och hälsa på i form av en snygg bad boy typ. Ja, samma sak med denna, en gnällig och tråkig och oorganell huvudkaraktär. Alltså den ska ha credit för att den var lite så här spooky, men inte särskilt mycket. Det som störde mig nästan mest med den här boken var huvudkaraktärens bror, som är en karaktär som var otroligt sexistisk. Han uttalade sig sexistiskt i varje scen han var med i, tror jag. De andra karaktärerna liksom bara, det där är ju fel av dig, men vi ursäktar dig för det är bara sån du är. Och jag blev så frustrerad över det här. Det var liksom, varför har det i en bok? Varför har en karaktär som är så sexistisk, så liksom hemsk i hur han uttalar sig hela tiden, och sen inte låta det ha några konsekvenser överhuvudtaget? Bara såhär, ja, men vi accepterar honom för det är ändå sån han är. Han kan inte ändra sig själv, vi kan inte be honom att ändra sig själv. Åh, jag var så frustrerad på det i den här boken. Jag bara kunde inte se förbi det. Och även om jag försökte se förbi det så fanns det inte så mycket annat att se. Om man säger så. Så, ja. Det var i alla fall den sista boken på den här listan. Jag hoppas att du kanske har fått någonting av den här listan. Du kanske undviker några av de här böckerna i framtiden. Eller så har du en annorlunda smak än vad jag har och kanske tycker jättemycket om några av de här böckerna som jag har pratat om. Det är helt okej. Jag tycker jättemycket om att diskutera vad jag tycker om böcker, speciellt med andra som kanske tycker annorlunda. Och jag hoppas att jag inte har gjort någon alltför upprörd idag. Ja, med det sagt så är den här videon slut nu och jag har sagt allt som jag ville säga. Hejdå!